Vi har gjort en lång resa. Många år tillsammans. Peters resa då inom fotbollen, så det börjar ju som han har sagt då 66. Det är länge sedan. Peter han är uppväxt på Mästargränd. Du bodde 9 månader i Gårby då, sen är det Mästargränd. Och där bor du fortfarande. Och Mästargränd ligger bredvid Lindan då. Det är så en liten grusplan som det var förr i tiden. Det var tryggt och säkert att gå dit med bollen. Sparka målen. På den tiden så hade vi Mariehamnstad och ganska många små grusplaner. Det har vissa försvunnit, men de får gärna komma tillbaks. Och på den tiden då så fungerade ju fotbollen i Mariehamn då att det fanns något som hette kvarterskärgen. Det var där man började. Bra. Vi hade ganska många lag här då, kanske till och med 10 olika. Sveden ligger ju ganska centralt då. Själv är jag uppvuxen mitt i stan på Norra gatan. Det heter Storängen. Det är centrum. Och på den tiden då på 60-talet då så var jag lite sömn i stan då. Det hände kanske inte så mycket. Och för vi som var små grabbar då och spelade kvarterfotboll så det här skräckscenariot på den tiden då, så det var ju att fara ut till Klinten då. Vet ni var Klinten ligger? Det var på det 60-talet så var det en sån här no-go-zon. När vi som bodde mitt i stan då kom dit ut och så då stod pojkarna och kastade sten på oss. Det var den värsta upplevelsen man kunde ha på den tiden. Och på den tiden då så hade vi ordentliga fotbollsdojor då. Fotbollsskor som man kallar det. De hette Nokian Pallo. Det var såna här gummigrejer liksom, med något tygvarianter. De var perfekta på grusplan när det var blött. Håll det hur länge som helst. Så det är vi uppväxta med. Höjdpunkten då på den tiden då, så det var egentligen när föreningen hade årsmöten då. Då var det prisutdelning. Det var jätteviktigt. Och så var det alltid läsk och bulle. Kommer du ihåg det? Vi stod först i kön. Och vi har fortfarande läsk och bulle på våra ungdomsavslutningar. Standard. Så var det. Men därifrån då så hade vandrat genom juniorlagen. Upp till seniorlagen. Gjorde det 169 matcher. 173. Det var ganska nära. Så är det. Ja. Och sen hände någonting då att när du spelade färdigt där då så blev du ledare och började som tränare kanske i Östernäs. Och en vändpunkt kom då 1990. Jag vet inte vad ni har för minne av 1990. Men det var senaste gången IFK föll ur en division. Det skedde 1990. Då föll IFK från division 2 till division 3. Och då hade vi en dotterförening som heter Östernäs kamrater. De föll från 3 till 4. Så 1991 då så skedde det en ny start i föreningen. Ny styrelse, nya ledare och till stor del ny spelargrupp. Och efter det så har vi aldrig fallit ur en division. Men utgående från det då så har du haft fullt fokus på seniorlaget och A-laget. Det spelar rekryteringar, sponsorering, pengar. Det var någon som sa här som jag träffade tidigare så du har alltid tyckt att pengar är viktigare än medaljer. Ja. Och så kanske det. Ja. Det här har varit din stora grej. Genom hela tiden liksom. Ända in i planken här. Det blev 2 år i division 3 då. Och sen var vi ju glada att komma upp i 2:an. Sen blev det ju lite segt att spela 2:an då. Vi spelade 11 år då. Så
Så på slutet började vi tycka att det var lite säkert, alltså. Så någonting måste vi börja göra. Så där något kring 2000 då, så började vi diskutera och vi började strukturera. Vi skrev avtal, vi tog in sådana här återflyttade åländska spelare. Vi började hitta lite spelare i Sverige och så vidare. Försökte få en struktur på det. Och det funkade ganska bra. I den styrelsen då så hade vi faktiskt då, vi tyckte att det skulle bli jättekul att stiga till Division 1 då. Vi hade det som målsättning. Men vi hade en styrelsemedlem som inte hade så mycket fotbollsbakgrund då. Han sa att vi ska till ligan. Kommer du ihåg det? Han heter Kai Uotila. Han var med några år och sen gick han tyvärr bort i cancer och så han fick aldrig uppleva att vi steg till ligan. Men jag tyckte att det var jättekul idag då. Så här, jag vet inte om ni märkte, men en av maskottarna som sprang in på planen idag, så det var hans barnbarn Felix. Jag tror Kai tyckte om det. Ja. Och det där är lite typiskt för föreningen också, jag menar vi är en klubb. Felix då är tredje generationens IFK-are. Vi har många tredje generationens IFK-are när vi tittar på våra ungdomslag. Så att är man IFK-are så kommer man tillbaks i olika roller genom åren. Och för Peters del så började du när han var 6 år och sen har han gått igenom den här stegen. Hela vägen. Sen då så hoppar vi fram då till ligan. Eller egentligen hösten när vi steg då. Så då kom ju kraven på att vi behövde ha en klubbdirektör eller anställd som skulle sköta om det. Och då kom den diskussionen då med Peter som har skött om mycket då, frivilligt då, på den tiden. Och då hade Peter diskussion då hemma vid frukostbordet då, eller om det var middagsbordet, eller vad det var. Med Bigge då som hans före detta hette, eller tidigare, eller vad jag kallade det. Ja. Och då var det tydligen Bigge som bestämde då. Hon hade sagt till Peter att du ska jobba med någonting som du tycker är roligt. Och så blev det. Sedan dess då så har jag jobbat 24/7 inom klubben. Alltid tillgänglig då, som jag har hört tidigare också. Och för att vara ledig då så brukar ni ta familjen och åka till Thailand då. Det var någon annan som sa det också. På någon av de där Thailandsresorna då här i början och så. Så var det väl okej då. Det brukar vara 2 veckor då. Ja. Så den här gången ni hade pojkarna med då. Och ni hade några grannar där då som ni blev. De hade barn i samma ålder då. Så det blev ganska sociala tillsammans och prata och så vidare. Sen efter en vecka då. Började på andra veckan här när fruarna låg där vid poolen då, barnen simmade förmodligen. Det var en norsk familj då. Så då frågade den norska frun så då, jag tror att det var på några ställen då. Så frågade hon den norska frun då liksom om Peter var född med mobiltelefon vid öron. Och det är väl lite symptomatiskt på det alla. Så har det varit, det är inte lätt att ta semester. Men det du har haft och som vi har haft ända från början när vi jobbar med det, och det säkert återkommer till det också. När vi steg till ligan då, så har vi alltid pratat om stabilitet då. Vi vet, vi visste då och vi vet fortfarande att finska fotbollen är ganska liten. Av de här 12 klubbarna så finns det många svaga klubbar. Så sköter man det vettigt och stabilt så kommer man att hålla sin plats. Så är det. Vi lovar inte guld och gröna skogar. Vi har sett många som blommar upp och så försvinner de. Vi tar väl hand om spelarna. Ibland gör du det själv, springer och byter lampor och så vidare. Vi håller det vi lovar, vi betalar räkningarna och vi sköter oss.
det första liksom, grejen. Och sen drar vi nytta av det här lilla samhället och den här starka gemenskapen som det skapar då. Som person då så är det ganska otroligt då liksom, när man tittar. Det är fullt upp. Ibland brukar det slänga pennorna om du tycker att man ska fixa. Om ni är överens, går av det. Det har skett många gånger. Men så är det. Gör det själv då. Men så är det. Man har rätt att ha olika åsikter om grejerna. Men det är otroligt omtänksamt liksom och positiv, social. Det är inte roligt alla dagar heller, men man måste komma vidare, gå vidare och framåt. Du är otroligt engagerad i alla detaljer. Idag då när vi skulle in på arenan då och äta middag här då, men vi kom ju inte ens in då innan Peter kom ner dit med kassagrejer. Så folk stod i kö liksom och då kommer ju klubbdirektören själv med bilen och lyfter ut allt och fixar. Man ska komma 20 före, då har du det bort. Okej, så är det. Du lever i nuet då. Jag tala om den här liksom digitaliseringen, dåliga former då. Men du mejlar ganska fort då. Och via de här kontakterna säkert med de engelska agenterna, engelskspråkiga, så lärde jag han en sån här förkortning då, ASAP. ASAP. As soon as possible. Så alla mejl han fick, och de var ju ganska många då. Så på varje mejl stod det ASAP. Skitviktigt. Jo, det ska hända. Det ska hända direkt. Bra. Du har gjort en otrolig stor livsgärning på klubben och fotbollen och hela Åland. Det är många som har pratat om det tidigare, så vi ska inte upprepa det. Det vet du. Jag har varit på ett brev av varandra på den här resan många gånger. Jag har lite blommor här. Vi ska få dem sen när jag är klar. Men desto mer sådana här presenter har vi inte klara ännu. Men det som jag kommer att göra, du kommer att få en inbjudan till ungdomsatlutningen. Vi har en sån här ungdomsatlutning kick-off i mitten på januari. Om du inte är i Thailand så får du komma. Ja. Men där kommer Peter och han kommer att fördöma då. Vi har en sån här öppningsmatch då. Då spelar våra 5-6-åringar. Det är deras första match inför fulla läktare. De är jättenervösa så här. Men den ska du fördöma. Och där vet du, precis som för oss när vi var i den åldern. Så det är där de här nya drömmarna föds liksom. Drömmar då. Det är jätteviktigt att vi får in nya barn som drömmer och blir spelare. Som kommer liksom att driva klubben vidare. Vi kommer inte att vara med för evigt. Utan vi måste få in dem här. Så det blir din uppgift att sköta det på ett snyggt sätt då. Vi hinner preparera det om du inte är beredd. Så stort tack Peter. Jag hoppas du och Silla får många goda år framför er. Det är det väl värt. Det är det vi väntar på.